När vi skapar en tätare stad ska vi inte bygga mer av det som redan finns. Istället ska vi skapa sådant som ger bostadsområdena mer liv och som bidrar till en positiv utveckling både av området och staden. Greenhouse är ett exempel på en sådan förtätning. En gammal pantcentral och senare förrådsbyggnad är utgångspunkten för denna ekologiska höjdare som ska byggas i ekostaden Augustenborg. I den gamla byggnaden så byggs en förskola och en teater och på taket så byggs 12 radhus och en odlingsträdgård. Precis intill så byggs ett 14-våningshus med odlarlägenheter. Lägenheter som gör det möjligt för stadsmänniskan och den miljömedvetna att bo, verka och leva i en urban miljö. I en tät stad är cykeln oftast det enklaste och smidigaste alternativet att ta sig runt. Du ska slippa öppna tunga dörrar och gå omvägar för att förvara din cykel tryggt. Du ska kunna låna cykelkärra för större inköp. Det ska finnas plats för att pumpa och mecka med cykeln. Att kunna ha fingrarna i myllan och själv odla ska inte bara vara möjligt för de som bor på landet. Greenhouse ger den moderna stadsmänniskan möjlighet till odling på höjden, tvären och bredden i boendet. Urban odling är en trend som flyttar in i greenhouse. Solceller på taket förser huset och hyresgästerna med grön el. I greenhouse får du enkelt en uppfattning om hur mycket värme, vatten och el du använder. Du kommer också kunna jämföra dig med huset i stort eller övriga Malmöbor. Med ett knapptryck stänger du av uttag och belysning när du går hemifrån. I greenhouse kommer du kunna sköta bokning av tvättstugan från din lägenhet, från jobbet eller var du än vill. Istället för att boka hela tvättstugan på bestämda tider väljer du antalet maskiner du behöver och veckans tvätt kan bli klar på runt 2 timmar i denna optimerade tvättstuga. I greenhouse bor du bekvämt, miljövänligt och smart. Du har en möjlighet att bo i en urban miljö med stor flexibilitet.